Rebecca!
Kommer till låt som jag absolut har skrivit. I won't back down. Thank you.
kan inte gå runt som man ser. Det finns en fördel om backen, sa du. Har vi en trumhållare här som håller i trummorna för att åka iväg? Och nu är slutet på den här superkonserten. Nej! En låt som basisterna skriver. Känner igen honom för att han har sålt den till någon annan större artist. Ja, då kör vi. Kommer han på kungen då?